här videon tänkte jag visa hur man gör ett par benlindor. Jag filmade en gång nyss, men det blev inte bra, så jag har min tejp i man behöver elastisk binda, tror jag det heter. Eller tejp typ. Går ut så. Då blir man i. Jag kan inte på det. Man behöver en sax. Nu har jag redan klippt den lite här, fast den har ju typat ihop sig själv. Nej, det hade inte. Så tar man den, man klipper lite om man vill ha. Och så tar man så där. Och så. Om man är lite smart, man lämnar en bit. Man kan ju typ skriva på. Det är som så här. Ja. Och så när man drar upp den, då hittar man den öppningen. Så gör man bara. Och just det är färdigt. Då har jag alltså en kortare video så kör vi.